Slå ner, välkommen. Nu ska jag börja med en ny serie på kanalen och det är att jag ska filma roliga dagar varje månad. Och det här är alltså oktobermånaden. Det här är första dagen då jag och mamma ska kryssning. Mamma filmar, vad ska vi göra på den här kryssningen och vad är det för kryssning? Kan du förklara? Det är en skaldjursbuffé som vi ska äta om 50 minuter. Klockan 17.00. Klockan 17.00 ska vi äta en skaldjursbuffé. Och det kan du filma från, det kommer se väldigt groteskt ut när alla... Groteskt, vad betyder det? Groteskt, nej ja. Alltså groteskt, hur förklarar man det? Lite äckligt va? Ja men alltså när lite det är skarrigt. Liksom skarrigt. Det kommer se lite skarrigt ut. Mm. För det kommer ligga liksom uppflökta humrar och krabbor och kräftor, räkor och ostron och sådant. Har du ätit ostron någon gång? Det har jag gjort. Jag är från Stureplan. Så ja, då ska vi filma dig när du äter ostron senare då. Yes. Så vi kör. Gang shit. Shit, inte ens ätit middag vid 5 redan. Fullpackat. Hur lång är den här vägen? Det är fan lite skarrigt alltså. Sådär, då ska vi ner och käka middag. Jävlar vad gott ska bli med lite räkor och lite ostron som vi brukar köpa. Eller hur? Och hummer. Lite hummer också. Fan vad nice. Vi ska få se. Vi går ner dit nu och hur käkar. Hur vet du att vi ska gå ner? Ja, det ska vi. Tjena mamma, jag ville bara veta att Hassa brukar erbjuda mig en Absolut Vodka. Då gott en 250. Har jag blivit hasslad av Hassan? Nej, för det här är tax free pris. Och Hassan, han kör ju billan bolaget, så att det har du inte blivit. Okej, okay, vad bra. Lita på Hassan, eller vad säger du? Shit, 80-talet ringde. Shit, gammal tv. Någon av er som kollar var födda då det här är. Då får ni gärna lämna det här, den här videon. Tack. Yes, om ni inte har märkt det så är det alltså en ny dag idag. Och vi har nu käkat lite räksallad som ni såg, alltså lite lunch. Och sen var vi iväg och shoppa lite, så jag ska göra en liten kort haul här. Och medan jag tar fram grejerna, kan du berätta när vi somnade igår? Ja, jag somnade ju väldigt sent, men du somnade typ sådär, ja, 20 och 16. Jag var jävligt trött i alla fall, så vi sov ju typ, eller jag i alla fall sov typ 13-14 timmar och du sov. Nej, jag har ju knappt sovit någonting, jag vaknade för minsta lilla rörelse av den här båten. Ja, men vi börjar i alla fall med det billigaste så att säga, en tandborste. Ja, tandborste. Ja, 20 kronor kostar den. Sen de här, riktigt nice, fresh i munnen. Och jag är inte sponsrad av något av de här jag tar upp nu, så ni vet. Sen köpte jag faktiskt en deodorant från Hugo Boss. Kostar 200. Och sen en liten parfym från exakt samma märke. Kostade 300 kronor. Yes, det var så det vi har köpt. Nu ska vi i alla fall ut igen och ha lite skoj. Dricka lite bira och festa loss. Här är vårt nummer förresten, 7285. Så om någon skulle åka på det här fartyget kan ni gärna skicka om ni skulle ha det rummet heller om ni går förbi det. Det skulle vara nice. Nu får vi gå. Vi måste vara fast skaven någonstans. Vi är här just nu va? Joking tech. Shit, jogga på fritid. Pin. Vi har fast skaven, ska vi högst upp eller? Ja, kör på det. Ja, härligt. Den är en jävla hiss kommer. Hallå. Luktar det blött här uppe alltså? Shit. Det är den där papperskojan. Uff. De skojar ju verkligen inte när de sa joking tech. Kom igen. Thank you.
hade kunnat sluta filma det. Bara våra kläder går för några hundra laxi. Vad händer Ogge? Hej. Hej Beggy. Och jävla drömläge. Nej, det kommer jag missa. Kom igen Ogge, det är YouTube som kollar. Du har straff, bror. Höger eller vänster? Chippen här. Ah, vänster alltså. Chippen här. Alltså, om du vågar alltså. Fortfarande 1-0, bro. Där klarar du. Fan. Misslyckas. Kom igen. Vad gör vi, Oskar? Va? Vad gör vi? Vad händer sen? Efter det här? Ja. Jo, då så ska vi till Erik. Mm. Han ska ha en lite karate-match som vi ska kolla på. Så vi ska träffa Erik också? Vi ska att vi äter något. Ja, Max. Om det kan vi göra. Ja, det gör vi. Nice. Kan vi göra. Eller? Eller? Ja, du håller med, va? Ja, vi ska gå och träffa Erik. I Mammovic. Ja, vad fuck han. Ja, men vi ses senare. Det gör vi. Kom igen, Erik! Lägg den, lägg den, lägg den! Lägg den, Erik! Åh! Oh! Åh, oh, ja! Yeah. Vad tror vi då, Ogge? Vad tror vi? Jag håller på Erik. Vi hoppas på Erik. Ja. Men vad som händer vet jag inte. Oli, vad tror vi? Erik måste få poängen. Erik måste få poängen. Ja, bra. Inne. Vi återkommer hur det blir. Kom igen, Erik. Det här är jag inte bara. Tjono, vad har du gjort? Mina för dig. Nej, bro, hur gick det? Två på två saker. Det var en av matcherna. Hur många tävlade? Det är skitigt. Jag mötte bland världens bästa, så jag... Det är bra. Det är bra. Ska du ha fest? Ska du festa? Var det inte en svensk du mötte? Var det inte en svensk du mötte första matchen? Jo. Är han bäst i världen? Han var topp 10. Åh, nice. Ja, du kan sluta filma det.